Vad säger du om Kalle då? Han kommer tvåa. Ja, men det var ju kanon. Det är bra för Kalle. Det är jättebra för Kalle, för han behöver nog lite tid att göra sin skiva. Den är inte lika bråttom med. Och då kan han ha tid att koncentrera sig, gå in med riktigt band, spela in med riktiga trummor, riktiga gitarrer, mycket och sånt där. Det gör man inte på tre dagar, som Eriks skiva ska spelas in på tre dagar. Nej, men det är så jävla härligt. Jag kommer sakna det, men det är skönt att öva också. Och att få komma tvåa, liksom, det är helt fantastiskt. Det är jävligt häftigt. Varför är det fantastiskt? För att jag ser vilka fantastiska människor som har kommit 3, 4, 5, 6, 7, 8 och så vidare. Att jag har varit med och slått ut alla dessa, det är helt sinnessjukt, men väldigt otroligt smickrande liksom. Hur har tankarna gått innan den här finalen? Jag har nog gått och tänkt hela tiden att ja, det kan vara skitsamma vad som händer. Och inte vetat riktigt vad jag ska tro. Alltså så här, så har jag tänkt, fast jag har nog inte riktigt vetat ifall jag menat det. Jag menar, du går inte in i en tävling om du inte vill vinna liksom. Men jag menade nog det. För jag mår, alltså, detta är helt fantastiskt och fantastiskt. Och Erik är en så värdig vinnare, och att komma två efter honom känns ändå helt okej. Hur upplevde du kvällen? Det är få förunnat. Jag önskar att alla fick uppleva detta någon gång. Sen önskar jag på samma sätt att ingen behövde uppleva den här liksom hjärtat här uppe liksom. Vi lyssnar. Men nej, fan, det är häftigt. Häromdagen sa du att du aldrig ville bli artist. Vad känner du nu så här efter att du har stått uppe i Globen? Sa jag det? Okej, okay. Ja, men det, jag var nog sur den dagen. Jo, men vad fan, det är klart man vill showa lite, men jag ser mig mer som en konstnär än en entertainer liksom. Om ni fick drömma, vad kommer hända nu? Fan, då kommer någon och säger att här, gör en skiva med oss och vi sköter allt och du gör skivan. Här har du massa med pengar, gör vad du vill.